Nu är vi tillbaka på grönsakshallen Sorunda. Och jag brukar kalla de här filmerna på besök i råvaruhimlen. Och det kommer ni snart att förstå varför. En hel del av det som vi kommer att se idag går att köpa på Urban Deli om man är konsument. Eller om man har restaurang eller butik så kan man beställa direkt här förstås. Så jag tänkte att vi går väl runt och tittar på vad ni har fått in för kul. Kan det vara en bra idé? Absolut. Ja, det här är Malin. Hon är den som har guidat mig genom era grejer i alla år, eller hur? Jättemånga år. Mm, ja. Verkligen, typ två. Ja. Så jag brukar köpa en hel del så här råvaror härifrån. Jag vet att första gången vi gick här, då var jag helt så här, bara, åh, det finns mycket kul. Och då tänker jag, då kan vi gå igenom och se, för nu är det högsäsong för svenska råvaror och för liksom allt det här kul höstiga. Mm. Right. Ja. Vi går ut på lagret, det är varmt och skönt. Ja. Ja, gött. Nypon. Okej. Den ska hem. Men shit, vad fett. Ska vi plasta in mig sen eller? Eller mig. Eller dig. Nej. Nej. Är det svenska kantareller alltihopa? Ja, men alltså är de odlade eller är de vildplockade? Nej, de är vildplockade. Alltså, man kan ju inte odla kantareller. Men var får du tag i så här mycket kantareller så här års? Alltså, Värmland levererar ju alltid. Helvete vad det var mycket kantareller. Och de är jättefina. De var verkligen bestående. Och också, jag älskar att de har lagt på ett blad så här på varje. Det är lite extra. Ja men eller hur, det ser mycket mer genuint ut. Men gud vad fina de var. Svenska kantareller. Jag tar hela tallen. Eller hur? Ja. Jag vet att din fru älskar när du är här. Ja, ja, det brukar vara så att jag kommer hem med kanske lite för mycket grejer. Ja. Men fryser inte du här inne? Jo, det gör jag alltid. Det är en del av charmen med det här stället att jag fryser röv. Jag vill aldrig ha jacka på mig här. Nej, nej. Oh, här är ännu kallare. Hur varmt är det här inne? 5 grader kanske. 5? 5, 6. Ja, det är ju lite olika i vilken kyl vi går i. Just det, beroende på vad det är för någonting som. Ja. Men du, de här har vi sett tidigare. Det här är ju, också, här är ju så mycket så knasiga grejer. Limequat. Men du, vad är det här? Om det här är chili från Peru. Rocoto? Hur stark är den där? Den här är inte så jättestark. Men varför är sånt här så populärt nu? Det sydamerikanska köket har ju kommit jättestark med ceviche och sådär. Ja, typ foodtrucks och restauranger. Ah, ja. Och Peru är ju i gastronomiska kretsar så är det peruanska köket ett av de mest mest omtalade just nu, eller har varit det senaste året. Ja, och man kan ta influenser, man behöver ju inte ha hela köket också, men man har lite roliga råvaror från Gröna tomater finns. De här är från Karintorp, de är jättefina nere i Skåne, men gröna tomater är inte en sort utan det är ju omogna tomater. Ja. Så låter man de här ligga framme så blir de röda. Ja. Så pickla och göra grön tomatmarmelad. Ja. Stekta gröna tomater har jag hört ska vara en grej. Jag har aldrig ätit det. Nej, inte jag heller. Men filmen tittar ju mamma på. Ja, det är den och choklad. Vad är det där då? Svenska. Nej. Svart rättika. Vet du om en sak? Jag älskar rättika. Och skiva och så käkar man en bit ost. Det är en sån grej som gjorde när jag var liten liksom. En skivad ost och sen skiva rättika och äta. Men när man rapar ett rättika så luktar det pest. Jag får knappt äta rättika hemma. Okej, men är det inte bättre att du bara slutar rapa? Jo. Det låter det som min fru igen. Men svart rättika. Gud vad knasigt. Watermelon radish. Va? Så det är vattenmelonrättika, om du håller den andra biten. Och den? Nej! Den är supersnygg. Snyggt med att ha dem tunnsläta alltså, skiva och liksom, men. Sen är det samma sak med rättika, alltså man värmer ju sällan upp dem. Ja, visst. Så då försvinner ju färgen. Men om den så här alltså, men är men gud vad läcker den var. Och svenska, annars får ju vi det här från Holland eller vart de är svenska. De är svenska. Men det här är också en sån här grej, om du gör en vanlig grönsallad. Och så bara ha några såna här detaljer i som ger färg, precis som du vet, jag kör ner med de här små örterna. Liksom, det gör att du får lite volym i det, och det här gör att du får färg och lite annan textur liksom. Men just rättika och typ lök, det får ju salladen att få lite mer smak i också, så man behöver det. Saknas. Zucchiniblommor, nu är de här med lilla, det här. Ja, panera och fritera, eller vet du det, doppa i smet och fritera. Ja. Eller fylla och så. Nu har vi ju med lilla zucchini kvar också. Vi kan få den utan. Korsett. Är det säsong för sådana nu? Nu finns det, ja. Men egentligen som man säger, det vi får från Holland, det kan vi få lite random hela året. Ja, okej.
här jättevackra. Det var de här jag ville. Ja, men det var ju de där hallonen som du heter. Ja, jag köpte ifrån Stenhuset. De var jättegoda. Men de här är ifrån Uppland. Ja, de är från Örsundsbro, från Hallonparken, ekologiska. Super, super fina. Så det är första året vi handlar av henne. Du, jag var till en hallonodlare nere vid Alvastra. Vid Alvastra Kungsgård. Var ligger det? Vid Vättern. Okay, och där finns det en kille som är tydligen, han hjälper många andra så här bärodlare och som konsult. Men han har också 8 så här tunnlar. Och då hade han hösthallon. Och de håller ju, de är ju väldigt fasta i hullet. De här är ju lite mjukare, de är nästan lite björnbärsaktiga. Fast de blir ju alltid så här lite mer mörkröda. Gud, ohyggligt bra smak. Det finns ett annat mullbär. Slut för säsong. Ja, de hade ett mullbärsträd på den Alvastra Kungsgård där jag var. Och jag plockade mullbär. Så det var ju träd som munkarna hade liksom planterat för länge sedan. Ja. Det var ju stora som björnbär. Ja, det finns olika sorter. Ja. De för mesta de som man kan hitta i råfod. Det är de där som är lite större och lite mer vitaktiga. Ja. Det var dina som du De här var så där högröda. Okay, nej, björnbärsröda. Okej. Okay, ja. Och de var liksom, det var så mycket smak. Så här svart vinbär och hur mycket så här... För vi har ju från Törnbergs frö som har, men slut för säsong. Och då är det de små. Okej, de är säkert goda de också. Att vi inte äter mer mullbär. Men det kan ju vara, alltså de är ju svåra att plocka också. Jo, för de spricker, de är ju superkänsliga. Så där ska dadlar se ut. Inte såna här små skitdadlar, det är sånt där man vill ha dem. De här älskar jag att, jag gjorde en jul, då fyllde jag såna här med mascarpone. Jag splittade dem, tog ur kärnan, fyllde med mascarpone. Och min svåger sa att det var det äckligaste han någonsin hade ätit hela sitt liv. Ja, vad kul. Tack för det. Lite grejer från Italien. Vad sa du? Aubergine. Aubergine? Ja. Nej, men vilken färg. Galor. På spanska då. Galanga? Ja. Galangal? Galanga. Ja. Men hur fan håller ni koll på allt det här? Hur menar du? Ja, men alltså, varför blir inte man pall med Galangal stående någonstans här? Hoppsan, här just det. Här står ju... ett ton Galangal och liksom... Ibland, jag säger, ibland händer det händer inte alls. Men vi nej, det skulle teoretiskt kunna hända. Det skulle kunna hända. Men det, allt finns i ett datasystem. Såklart. Det måste vi data. Göra. Men hur gjorde man innan det var data? Då fanns det fler människor som jag. Så är det väl. Smart tänkt. Ja. Pak choy. Det är mini. Här är fullstora pak choyen. Och här är den lilla pak choyen. Fast nu är det olika sorter. Det här är Shanghai. Ja. Och det är vanliga, eller bok choy som vi ser istället. Bok choy. Vi finns ju alla möjliga namn. Du, svensk Västeråsgurka. Börjar närma sig slutet på säsongen va? Ja, vi har haft den länge. Ja, ska man lägga in Västeråsgurka, vilket man måste göra, tills man klarar vintern, då bör man göra det nu. Ja. För sen är det kört. Världens godaste plommon. Nej, Victoria plommon är den godaste. Nej. Jo. Nej, svenska kanske. Ja, men vad är det här då? Men det här är franska René Clos. Fransk René Clos plommon. Ja. Ja, nu måste vi flytta på. Folk jobbar faktiskt här. Close call. Tänk, hade det blivit bra film om du hade dragit snö av trucken. Ja, det hade varit snyggt. De ser inte jättegoda ut. Fast de är super, super goda. Och det här är de sista lådorna. Vi får inget mer. Ska du smaka en sån? Ja, gärna. Nej men gud vad god de var. Det smakar liksom lite melon. Galia melonsaktigt så. Och nu bringar det här ett högre pris, såklart. Vad ligger de på ungefär per kilo? Kanske 150 kronor kilot. Hur mycket är en sån där låda? 6 kilo. Kan vi inte ta med oss en sån här låda tillbaka till polarna på United Street? Jo, det vore nice. Vi kollar. Eller hur? Det vore bra. Mm. Ja. Svarta fikon. Mm. De här är ju... Det är ju så här superröda. Jättemycket jordgubbsmak. Alltså, de är jätte. Men gud, det är så här de ska smaka. Alltså... Det här är en sån här grej som man köper med butikerna. Och det ska vara fikon och så får man en omoget jävla värdelöst elände till fikon som inte smakar någonting. Det här, det är så mycket smak i dem. Fast jag förstår butiken också. Ja. Man kan inte ta in ett moget fikon och ha den i butiken. Det är klart du inte kan. Men hur ska du kunna få ekonomi i det då? Ja. Men om du är restaurang, då kan du ta hem det för att du vet att det går åt. Ja. Och du kan kylförvara på ett annat sätt och då håller det sig längre. Eller så får du köpa den och låta den ge ut det. Ja, men... och det är därför man som konsument måste ha framförhållning. Mm. Ni ska komma ihåg, jag ska ha svarta fikon och... Sen har vi ju fått de här gjort himla fina så här mixlådor. Nej, ja men jag köpte ju någon sån här svampmixlåda av dig förra året.
Fast då var det från Hällestad. De är odlade. Hör du? Ja. Vad är det här? Eller det ser jag ju vad det är. Det är ju svamp. Det är svamp. Med väldigt snygga löv på som jag ökar autenticiteten. Ja, men det är lite fint. Det är ju för att det visar att det är färskt. Och lite snyggt kontrast för svampen. Vad har vi här? Det är björksopp och kalioan. Och sen så är det... Gultrumpetsvamp. Precis. Ja. Och sen är det trattisar. Ja. Och sen så gula kantareller. Så du kan få en liten mixlåda. För precis som vi sa förra gången, som Hällestadsvamp, att man kan få en mixlåda och så gör man en härlig risotto. Ja, ja visst. Så kan man få lite, så kan man bara få en blandlåda. Jag köpte en sån blandlåda dig förra gången. Mm. Och det var så roligt just att steka upp det där och ha in risotto. Därför att det var så här, inte bara, åh här är svamp, det här, åh här är en sån här bit, och här är en sån här bit. Och så behövde det inte kosta så mycket mer, men det blev liksom variation i det. Istället för att man bara, ilandsproblemet, men bara kantareller liksom. Men här är jättetjusiga. Vad roligt. Här har du ju kejsarhatt. Här snackar vi lite ovanliga. Det känns på smaken kan man säga. Det här är alltså en, det här är svensk också. Men den här är odlad. Den är odlad. Det är från Hällestad. Så det är ju en King Oyster, fast han kallar det då från kejsarhatt. Mm. Färska hasselnötter. Oh! Är den färsk? Ja. Hasselnöt? Nej. Det är valnöt. Du sa hasselnöt. Sa jag det? Ja. Det var för att jag ska visa hasselnöt. Ja. Ett subtilt litet smack. Är du med? Mm. Kolla, den är ju alldeles liksom... Alltså den blir ju som fuktig, hur ska man säga? Ja, alltså, den är ju funnits. Saftig ja. Inuti. Så det här är sjukt gott. Mm! Den är ganska kort i konsistensen. Nej, den är för... Den är för färsk. Ja, det är för mycket smak igen. Det här är färska hasselnötter. Oh! De var inte små heller, du! Kolla! De har som en extremt krispig gurka nästan. Mm. Det man ska tänka på, man kan ju plocka egen hassel, alltså hasselnötter i Sverige. Mm. Men det man ska tänka på är att hasslarna som faktiskt står på hasslare. Ja, men hasslare. Det man ska tänka på om man plockar hassel ute i skogen, så måste man faktiskt fråga markägaren om man plockar. För den tillhör markägaren, så den tillhör inte allemansrätten. Nej. Som svamp och bär gör. Ja. Så det kan man tänka på. Ja. Sen vet jag inte hur många markägare som springer ut då. Nej, men det är så. Och det och ekollon var också en sån grej som man inte... Och det var ju därför att folk annars gick ut markerna och plockade till grisarna förr i tiden. Jag vill inte säga att man är ekollon. Det är grisarna som ska få... Ja, precis. Så ja, det är... Ska jag gå? Jag tar de här. Vi fortsätter. Ja. Du var så helt upphetsad när du såg de här. Det är för mig det är en gul, jävligt snygg tomat. Ja. Men berätta. Det här är ju en fransk tomat från Bretagne. Ja. Vi säger biff-tomat. Ja. Den är mer lik en buff. Men du, är inte det typiskt svenskt att säga så här biff-tomater? Och så tar man alla stora tomater. I. Men precis som en curd buff. Om vi inte, vi kan bara... I de här oxhjärtorna. Ja. Ser ut så. Ja. Den tomaten är så, precis som den här, att den mognar inifrån ut. Så den kan likväl vara grön på utsidan men vara röd på insidan. Men en vanlig tomat är ju så, som du ser, så rodnar den på utsidan ja. För den mognar av solen. Nej. Så. Så det är lite coolt. Och där, här ser man ju det. Nej men att gud vad häftigt, den håller på att mogna inuti. Och nu ska jag också säga att allting smakar mycket bättre när det rums. Ja, och nu är det ju nu är det jättekallt för att det ska hålla. Har vi någon smak på den eller? Alltså förstår du hur den här skulle komma smaka när den rumstempererad? Mm. Den är bra. Det man ska tänka på när man smakar tomat är att man tycker att kanske att den söta alltid är godast. Men det beror på vad man ska göra med den. Exakt. Så som vi pratade om förr, den sösa kungstomat som är super söt, den är god att bara stoppa i munnen. Ja. Så ska man göra någonting annat med den så kanske man ska veta vilken syra man ska ha. Precis, beroende på vad du ska ha tomaten ja. Till. Precis. Det här är räddisor. Ja, mina räddisor. De är jättesöta. Och i olika färger. Olika storlekar. Ja, vi måste ju bara visa. Ha? Alltså de är ju så... Ja. Bara skölja dem där och ha en sallad. Ja, tänk så ljuvligt. Och så har du olika sorter, du har polka variant och så har du röda och så har du vita. Ja. Vad klockan säger att jag ska röra på mig? Nej, klockan säger att film 1 är slut tror jag. Ja!
Ja men du, det är sant. Jag tänker så här, nu har vi bett av det här. Jag vet att det väntar svenska äpplen annat kul. Mm. Och då tänker jag, då tar vi det i nästa del. Ja, och så säger vi så här att om ni tycker det var kul och vill se mer från Grönsakshallen Sorunda, råvaruhimlen, tryck gärna på like. Och det kommer ni få göra oavsett om ni trycker på like eller inte, för att vi ska gå vidare och göra en del till här, minst. Och har ni några tips på andra så här råvaruställen som vi borde åka och besöka? Banankompaniet har vi snackat om, eller hur? Ja, det vore grymt. Skriv gärna en kommentar, och om ni inte redan prenumererar så gör det. Nu går vi vidare. Ja. Fan vad kallt det var. Jättekallt.